Ja, det betyder mycket. Stockholm, Stockholms nav. Eh, för närvarande så är det ju en populär samlingsplats med många restauranger och eh, kollektivtrafik förstås och eh, butiker. Det är många gator som ansluter till Stureplan. Det är Turegatan, Biblioteksgatan, eh, Kungsgatan. Så att det är en, en bra mötesplats. Historiskt sett så har varit värdefull för mig för att jag bodde mycket hos min mormor på Grymtulegatan. Och vi eh, gick ofta genom eh, de här kvarteren eh, Ostermans eh, hallar till exempel och eh, Fröjs garage och så vidare. Eh, det var ganska spännande. När jag började rita på Sturehov eh, i början på 90-talet då satte jag mig in lite grann i platsens historia och den har alltid varit värdefull eh, ur transportsynpunkt från eh, koltransporten, då eldas ju alla fastigheter med kol och så vidare. Men under kriget var det en extra viktig plats ur både politiskt och kulturellt eh, hänseende för det var här man fick nyheterna om vad som hände. Det var här man möttes och det var här man demonstrerade redan på den tiden. Ja, men jag tycker att, det, att den ska inte bli av, men idén är djupt tragisk att, och jag kan bara ställa mig frågan varför? Vad är syftet med att riva de här kvarteren, det här innehållet, den här miljön och de arbetsplatser som finns här idag? Varför? Den frågan måste man ju ställa sig och jag tror inte det finns någon politiker som vill svara på det. När jag sitter här nu och säger att jag tycker att det är ett idiotiskt beslut och att det finns ingen plan för arkitektur i Stockholm och det här är ett tecken på det och jag försöker via mina media, det är ju Konstakademin, Akademin för de fria konsterna, den Kungliga akademin, Designakademin och Akademin för inredningsarkitektur försöka sammanställa våra, mina kollegor i de här akademierna och göra en skrivelse till kommunfullmäktige och till kungen.